alltså på Guitar Center i Hollywood. Vi är ganska uppspelta. Vi snackar med en kille, han välkomnar oss hit. Fruktansvärt trevlig. Ja, ni fick ett jävla fint välkomna. Ja. Från mig snodde de min väska. Du då nej? Ja, de bara, jag är ingen musikal. Snå hans väska. Det kommer fan bli er hela dagen, tror jag. Det finns ett slut på det här. Sjukt! Excuse me. I've heard a story that people come in here and never get out again. Is that true? Completely true. Sort of. It's called your job. Sort of. I think my friends... Jag ska köpa en sån här, heter min. Nej, det är ju den. Det är en En boas kan väl inte vara genomskinlig, eller? Verkar som det är folk från hela jävla jorden här. Vi från Sverige och så var det en dude från Brasilien här. Det första personalen gör när man kommer in så frågar han, where are you from? Och de räknar med att man ska vara någon annanstans än från henne. Hallå. Den här killen, han är säkert från... Den här killen, han är givetvis från Mongoliet. Fy fan, säger jag bara. Jag kommer aldrig komma ifrån den här affären. De här två jävla snorungarna kommer vara hela jävla dagen. Arvid hade fan ångest när klockan var typ 10:30 på morgonen när han ville hit. Så han gick nästan förväg hit innan mig och Anton vi satt och redigerade film. Kommer han bara, nej nu går jag till Guitar Centrum. Eller vad fan heter det? Vad heter det istället? Guitar Centrum. Ja. Bara, han var så jävla hispig så det fanns ingen ände på det. Sjukt. Kan du säga att det är lite lika? Och lite gullig då? Din älskling. Här är det. Shut the fuck up. Trying to play a love song here. Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone. But she's always gone too long. Anytime she goes away. Ain't no sunshine when she's gone. Only darkness every day. Ain't no sunshine when she's gone. And this house just ain't no home. Anytime she goes away. Kolla, nu är England. Nej, jag bara skojar. Vi är kvar den här jävla affären. Anton sitter på och spelar en jävla basen. Och Arvid är och runkar in och hör den här, för han är så jävla... tänd. Nej, spelar han inte. Thank you.
He used to carry his guitar in a gunny sack. Go sit beneath the tree by the railroad track. Old engineer would see him sitting in the shade. Strumming with the... Har du någon kommentar till det här eländet? All right. Härligt. Kan vi dö lyckliga här, känner jag. Faktiskt. Jag får ta på alla gitarrer som vill, jag liksom har byggt upp under 2 år ungefär. Liksom alla så här ouppnåliga gitarrer att ta på. Som jag inte har kunnat få tag på. De har jag spelat på idag. Jag har tagit på dem, jag har känt dem. Jag har luktat på dem. Jag är lycklig. Det känns jättebra. Så Arvid, han har precis ringt ut slut med Rebecka. För han behöver inte henne längre. Nej, inte alls. Du har ringt ut slut med Lina. Nej, klart. Vänt så lätt. Ja. Nej, nu går vi. Det var en sån explorer. Äntligen kommer vi ut. Fy fan. Gött. Nu ska vi till Hollywood. Igen. Alltså nu ska vi filma skylten nu en gång. Jävla skylten. Nej, vi ska fan inte gå in där. Nu går vi in här. Hon visslar på mig.